Alltså hundjäveln har ju skitit här. Va? Och robotdammsugarna kletar runt det här hela jävla natten. Åh jävlar. Åh fy fan. Ja just det, han som sålde den sa att han kanske inte var helt rumsren. Men vad är det för jävla kladdkakshjärna som tar in en icke-rumsren hund i Sörbäckens finaste hus? Fan vad det stinker. Alltså, vad har du matat den med egentligen? Choklad. Idiot. Är du helt från vettet, Billy? Choklad och så en hund ska äta kött. Hundmat, inte en jävla lördagsgodis. Herregud. Det kommer inte ta flera jävla dagar att städa upp. Oh, herregud. Det ringer här. Nej, svara inte, Billy. Svara inte. Oj. Hallå. Hej. Hej, eller? Ni ringde aldrig igår. Nej, vi gjorde inte det. Vi kom hem redan idag faktiskt. Vi blev, ärligt talat, lite oroade för Chaco. Jaha, idag? Ja, men det behöver ni inte göra. Det... Ja, nej, men det gör vi. Jaha, okej. Okay. Men vill ni kanske... Ska vi komma och hämta er på flygplatsen? Nej. Alltså, vi är här nu utanför huset. Men vad är nyckeln? Det ligger ju inte under krukan där. Kommer jag här, för fan. Vi har den. Vi har den. Vi, hemma. Yes. Alltså, det är hemma hos oss. I vårt vanliga hus. Men då har den. Den ska ligga under krukan, har vi sagt. Alltså, då kommer vi hem till er nu och hämtar den. Och jag går. Nej, nej. Stopp. Alltså, vi är inte hemma. Vi är i skogen just nu. Så. Ja. Ja, jagar. Ja, precis. Ser det ut som att ni är inomhus? Ja, men... Nej, vi väntar där. Så vi kommer ner där, så att vänta ni så är vi där snart. Yes. Nej, men... Fan. Och städa. Nu. Städa, nu. Fuck! Helvete. Fan, vad luktar. Hallå? Öppna dörren. Varför öppnar han? Tjago! Hallå? Jag ser vad du håller på med. Öppna dörren. Du. Jag ser dig där bakom. Öppna dörren nu. Tjago! Var är Tjago? Jag låser upp bak dörren då. Du... Skit överallt. Vad är det där för hund? Det där är Chavo. Han har blivit lite personlighetsförändrad när ni har varit borta. Han har saknat er så mycket. Det där är inte Chavo. Hallå. Hej. Här är eran hund, kanske. Adressen stod på halsbandet. Chavo. Tänkte... Ja, här är ni, ja. Hej. Känner du de här två? Ja, det är mina grannar, tyvärr. Jag hittade i alla fall hunden när den sprang lös. Det var ju liksom frost och så vidare, så att jag tog in den till mig. Ut ur mitt hus. Yes, okej. Okay. Kom, kom. Wait. Försvinn! Yes. Hej.